Hej, här sitter jag med Andreas som är vår nya projektledare för äventyrscyklingsprojektet som vi kallar det. Idag har vi haft ett möte, vi brukar möta på onsdagar där vi går igenom hur vi ligger till i projektet. Och Andreas, vad har vi gjort idag? Idag har vi mest berört partnerskap kopplat till den här cykelsatsningen och hur vi på olika sätt kan plocka in partners i cykelprojektet för att underlätta och stötta lokalavdelningarna i deras cykelsatsningar. Det känns som att vi har några intressanta spår som vi hoppas fylla en funktion för att få igång intresset. Ja, och det du lyfter upp här med att stötta lokalavdelningarna, det är det som är kärnan i det här projektet. Att vi ska utbilda 100 nya ledare i tanken och vi ska subventionera ledutbildningen. Så att vi hoppas att våra utbildningsteam nu lägger ut alla sina utbildningar direkt på hemsidan så att vi kan börja boka. Andreas, du har ju hållit på med lite olika grejer, cykling hit och dit. Vad är det som lockar dig att jobba med det här då? Till att börja med så tycker jag att friluftsfrämjandet i stort vilar på väldigt fina värdegrunder. Och jag har ju haft cykel som heltidsjobb i snart 30 år och den tiden har jag mest handlat om kolfiber och nummerlappar och fjädringar, aerodynamik och det har ju sin charm såklart. Men här finns det en helt annan rubrik som har en kanske, om man nu kan säga det, större samhällsnytta, för att syftet med det här projektet, det handlar om att få igång barn i åldrarna 5-12 år och på något sätt skapa en god relation mellan dem och cykeln. Om det sen blir en ny generation, då är det klart att det är kul, men blir det lika mycket en cyklist som bara till vardags gillar att röra sig ut i naturen eller cykla till och från skolan, då är det också ett sätt att definiera en vinnare i det här projektet. Så att jag tycker att på alla det sätt som vi har liksom bakat ihop det här, så känns det bra. Det känns rätt. Ja, men det känns spännande och det är jättekul att vi har fått en sån kraft i det här till Fynsfrämjandet så att vi kan ro det här stora projektet i land. Och vi har bara 2018 på oss, så att det kommer vara lite rivstart nu. Vad är det som ligger först i din pipeline? Ja, alltså ett av de stora projekten i projektet, det är ju den här boken vi ska göra. Ja. Och det har vi pratat om väldigt mycket idag. Vi har samlat ihop väldigt mycket synpunkter från runt om i landet, lokalavdelningar. Och en hel del synpunkter som jag har samlat på mer om åren, jobbet som förbundskapten och chefredaktör. Så att jag tycker att vi har ganska bra koll på vilka de vanligaste frågorna är när det handlar om barn kopplat till cykel i den här åldern. Så att sätta fart på det skrivandet, det är prio ett. Och sen tänker vi längta till våren så att vi får komma igång lite handgripligen. Åka runt och träffa alla er runt om i landet. Ja, lite regionala träffar, ja. Lite ledarvecka och kanske någon regionstämma och riksstämma. Ja. Ja, vi får se vad det blir. Ja. Så att det känns kul i alla fall. Ja. Och vill ni ta på Andreas direkt så hittar ni honom på andreas.danielsson@friluftsfrämjandet.se. Han har alltså en Fynsfrämjandet-adress. andreas.danielsson@fynsfrämjandet.se. Så, du bara cykla på då. Ja, det gör vi. Ut i slasket. Ja. Vi ses sen. Hej då. Hej, hej. Så här ser Andreas cykel ut. Och nu ska han ut i stora Stockholms slasket.